ute på plan, men den här sista tredjedelen lyckas man aldrig förrän i den 38:e minuten. Mycket bra gjort av Martin Mutumba. Tittar upp, där inne står Dooley Johnson som helt omarkerad får lägga till bollen till rätta och dunka in 1-0 bakom Kjellqvist. Dooley Johnsons andra mål för säsongen. Men så här kan man inte spela försvarsspel i Häcken. 1-2-3 tillslag i straffområdet. Det har man inte råd med att bjuda en spelare av Dooley Johnsons kaliber. Då blir det underläge 1-0. Det där skedde alltså i den 38:e minuten. Och de flesta kände väl att... På stopptid av första halvlek var det dags för Mutumba igen att visa prov på sitt fina spelsinne. Från sin vänsterkant hittar han Dooley Johnson snett inåt bakåt. Och Johnson gör ett riktigt klassmål rakt upp i krysset utan chans för Peter Vasto i Kalmarmålet. När det väl lossnade för AIK lossnade det ordentligt med två vackra mål inom loppet av en halvlek. Dessutom på bortagräs mot tippade topplaget Kalmar. Johnsons mål kan vi se hur många gånger som helst. Och har dock vänt flera matcher den här säsongen och i 86:e minuten reducerar Dooley Johnson. Fast det var tunt med målchanser. Vi förflyttar oss fram till 64:e minuten och här ska då Flavio servera Dooley Johnson som skaffar sig ett härligt skottläge och så får han på en fin träff. Victor Norling chanslös och AIK har gjort 1-0. Dooley Johnson målskytt, hans första sen han gjorde comeback i Allsvenskan och i AIK. Det brukar vara målsnålt på Råsunda mellan de här lagen och 1-0 till AIK är ett synnerligen gångbart. Dooley Johnson. Här kommer Kenny Pavey. Mutumba i mitten. Dooley Johnson. Kärnström här ute. Daniel Kärnström för AIK. Ska han få avgöra? Ja, det är helt Daniel otroligt Kärnström! Att det är Kärnström som får göra det. Ordnar det som förmodligen blir ett SM-guld till AIK. Hans 11:e säsong i AIK. Men du, vilken... Det här är helt otroligt. Kärnström utav alla spelare. Kärnström. Ja, det här. Dooley Johnson gör det. Det är väldigt lätt att man går på skott och försöker vara förhastas i det här läget. Men chippar ut det till Kärnström som tar hela löpningen. Det vet vi att han ofta gör. Får med sig bollen på första tillslaget. Inte perfekt faktiskt. Kommer lite ur vinkel men får bra träff.